I gotta learn how to love without you. I gotta carry my cross without you. Jag är Sandro Cavazza och jag är förmodligen mest känd som rösten bakom Without You. Without You är låten som Avicii-fansen sökte sig till när Tim Bergling gick bort. Texten verkar sammanfatta all smärtan i att stå ensam kvar och behöva gå vidare själv. Men den blev till under ljusare tider. Och allt började med att Tim fick en knäpp idé. Tim hade ju en idé om att åka från västkusten till östkusten med turnébussar och smälla upp så här livestreams där vi skrev musik live för folk. Helt oannonserat. Och Tim resonerade att ja, men folk som vill se det här kommer hitta det. Dagen innan så hade vi varit i Utah i Monument Valley, alltså i en nationalpark, och alltså haft den mest fantastiska utsikten medan vi hade en livestream. Folk var hur inspirerade som helst. Vi satt liksom och skrev musik live och så kändes det som att man var helt inne i det jobbet, och tittade vi upp och så var vi i en nationalpark i USA. Vilket det, alltså, det var helt absurt. Och med den energin så gick vi på turnébussen på kvällen och skulle sticka vidare till Austin. Och sjukt inspirerade som vi var så sa jag till Kalle så här, men ska vi inte fortsätta skriva på den här idén som Vincent och Salem hade skickat till oss som hette Without You. Vincent och Salem, ja, det är ju Pontare och Al-Fakir, också kända som duon Vargas och Lagola. Deras demo plockas upp och en lång natt börjar. Då satte jag, Kalle och Daniel oss i turnébussen och började skriva med en, först med en så här billigt keyboard med batteridrivet. Så här. Ja. Sjukt fula ljud, det funkar inte. Jag kastar fram typ en nylonsträngad gitarr till Kalle som börjar spela någonting, och där börjar jag och han komma på någon melodi. Och samtidigt som det här händer så smäller ju busschauffören på AC/DC Back in Black på typ högsta volym. Så samtidigt som vi då har börjat på den här fina, du vet, da, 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 så hör vi liksom den här da, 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 da. Det är lite så här man sitter och skriver, för man får inte kontakt med honom heller, och vi är in i ett flow. Så vi vill inte hålla på att stoppa honom heller i det här. Så vi garvar väl åt det och försöker börja skriva det här. Och så det blev en mashup av massa olika grejer som vi bara kände, wow, det här gillar vi verkligen. Men så återstod ju det som vi bävade inför, vilket var att visa den här idén för Tim. Som vi 90% av fallen hade någonting att invända. Så vi var lite så här, ja, stod vi där med hatten i hand och bara, får vi spela upp för dig typ alltså på morgonen där i studion. Tim sa verkligen ingenting, han bara, ja, det här är skitbra. Vi bara, yes, yes. You said that we would always be. Without you, I feel lost at sea. Through the darkness, you'd hide with me. Like the wind, we'd be wild and free. Den där var bäst tidigt, tycker jag. Kör några mer den. I'm gonna tell you city down. Bästa vokalleveringen typ någonsin.
Speciellt A och U. Det kommer att dröja drygt ett år mellan inspelningen och att Without You släpps. När den väl kommer ut är det som singel från Avicii-epen Avicii 01. För Avicii är den normalstort, men det är första gången Sandro är inblandad i en internationell hit på den här nivån. Vad har Without You betytt för dig? Den har betytt allt. Det var den första låten som verkligen blev riktigt stor som jag hade skrivit och varit med på. Och sen var det lite sådär, den har ju betytt väldigt många olika saker. Den har inte bara varit positiv utan den har ju fått en annan betydelse efter att Tim gick bort. Och det har ju varit lite komplicerat också. Så det har inte bara varit som att det har varit här i den här låten, utan jag har inte kunnat dela den framgången med Tim. Det har ju varit att man står där med en låt som betyder något annat, men som har fått en annan betydelse. Och det får man bara acceptera. Att det blir en sorts styrka för folk att lyssna i den låten och att det blev en sån sak. Men för mig har det varit lite dubbelt. Liksom. Det finns ett innan och ett efter för mig med den låten. Men det har varit mycket glädje liksom, generellt med den låten. You said that we would always be. Without you I feel lost at sea. Through the darkness you'd hide with me. När Tim Avicii Bergling går bort den 20 april 2018 så får Without You en ny innebörd. Snart börjar den röra sig uppåt på listorna igen. I Sverige är den det årets mest streamade låt. Sandro, som just förlorat sin vän, får se sin låt bli en ännu större hit än när den först kom ut. Jag vet inte, jag kan alltid tycka att det är svårt när man ser folk som går bort, typ Bowie och allting, och de kommer på topplistorna. Och det är alltid lite bittert i det där också. Så här, ja, men låten var väl topp 20 liksom innan Tim dog, och sen så var den uppe på topplistorna skithögt sen när han hade dött. Och jag kunde inte acceptera att det var så liksom. Jag tyckte att det känns bara väldigt fel liksom. Att det blir en sån effekt utav det. Det är liksom ingen Hollywood historia här som händer, utan det är faktiskt ett liv. How I'm wishing that you were here. But you said you follow me. Men nu har du fixat att så här sjunga den och så. Har det varit svårt? Nej, för att vi har gjort det till en grej nu. Att när jag sjunger en live och vi kör en live så blir det lite som en minnesstund. Där jag får göra det till min stund i livet. Då jag får tänka på Tim aktivt. Igen. Och ofta garvar jag liksom åt den här med sekvenserna. Det flashar lite sådär med. Ja, men att man kommer ihåg i studiosessionen och hur den var och hela den här bussturnén som var en av de bästa stunderna i mitt musikliv. Liksom. Ja, och det får bli en fin stund. I'm going Bonnie and Clyde.